Det här är Susanna Vehkoja från Atria Nöt, Atria producenter, och har lovat att berätta något om hur ska man göra betesgrupper av djur före betessäsongen börjar. Och idag ska vi på eftermiddag ska vi planera de här betesgång på annat sätt, men när man gör det, när man tänker på växter och gräsproduktion, måste man ju veta också att hurdana djur har man hemma och i ladugården, och hur många avelsgrupper eller avelsdjursgrupper måste du ha och allt sånt. Så att allt går tillsammans, och måste man optimera allt tillsammans. Och först om mål för betessäsongen. Mest av dikor är vårkalvande och mjölkproduktionen är då högst, den här kurvan är högst i början av betessäsong. Så det passar mycket bra för dikogårdar att använda foder som bete. Men ändå då, det kan ju hända att man har ju bete men produktionsnivå är inte så bra, och man märker att om man får inte tillräckligt stora kalvar att sälja, då menar det nästan alltid att dikorna har inte fått producerat tillräckligt med mjölk. Och mjölk producerar de inte om de har inte fått tillräckligt att äta, eller gräsen är inte bra kvalitet. Men också när man säljer kalvarna, det är viktigt att kalvarna har bra tillväxt och att också tillväxten är jämn, att det finns inte så stora skillnader mellan kalvarna. Och sen när man tänker på nästa kalvningssäsongen vill du ha alla korna betäckt ganska snabbt efter betessläpp. Så att kanske även första 3 veckor av betessäsongen skulle vara bra om nästan alla eller alla är betäckta. Om allt går bra. Sen också, det kan ju hända att ni har inte fått tillräckligt bra med foder eller mängden eller kvaliteten på hösten eller på förra sommar, så att några av dikorna är också i dålig hull, och ni vill förbättra hullet med billig betesfoder. Åtminstone de borde inte vara magrare på hösten än de var på vårtiden. Nu för tiden tänker man att målet är att dikorna har samma hull året runt, men när något händer att det är inte så under hösttiden tittar man på hullen och vet att hur har det här betesperioden gått. Sen det finns också parasiter. Varje kor har parasiter i Finland. Men antal parasiter i någon vad heter det? Så att hur mycket finns det parasiter att finns det problem med dem, eller får de bara motstånd mot parasitinfektion. Så man vill alltid ha någon motstånd, och därför det är bra att det finns ju några parasiter på bete, men inte för mycket, och inte för mycket för småkalvar. Småkalvarna har inte motstånd, och de kan ju bli sjuka, och de växer inte så bra och så vidare. Också när det har varit ganska våt eller torrt, eller när det är mycket våt på sommaren, det är ju möjligt att drickvatten är också ganska smutsigt. Eller också när det är torrt, det kan ju hända att vatten stannar i några
platser på beten och de dricker ju allt som möjligt. Korna är sådana. Och det här smutsigt drickvatten kan vara orsak till exempel till kokkidiosis, diarré. Sen målet, jag tycker att ganska viktigt mål är att djuren har inte flyttat ena gång på sommaren någonstans. Att man skulle inte prata om sådana händelserna alls. Att de är alltid på bete och inom stängslen. Men här på svenska Österbotten vet ni säkert att det finns ju ganska stort problem med rovdjur och målet är alltid att de har inte ätit djuren upp eller skrämt dem hemskt så att det är något som man alltid är lite rädd på. Och sen att några säger att djuren ska vara vilda efter sommaren om de är på bete, men jag tycker att det är inte så om man bara går och tittar på dem varje dag. Inte bara med traktorn men också utan traktorn och bilen. Så ska de stanna lätt att hantera. Så hur gör man det här allt? Först måste man ha lämpliga betesgrupper och lämplig beläggningsgrad också. Hur många djur per hektar. Och några av er kanske har sett det här foton eller bildritning många gånger redan. Den här är i den här boken Systematisk produktion av nötkött. Men den berättar bra om hurdana system kan du ha. Du kan ha, nu för tiden har vi för mycket kontinuerligt bete så att de är alltid på samma fålla hela sommaren. Och Essi kan berätta vad händer då. Så det är inte effektivt. Och alla problem kan, till exempel med parasiterna är där då. Sen det nästa vanligaste är kanske det här rotationsbete med ungefär till exempel 4 fållor. Men det som är inte så vanligt är strippbetning som man äter bara några dagar en fålla eller en stripp. Och sen får de en ny stripp igen. Så det här är effektivaste. Men sen kan du ha också sådana ledare och efterföljare djur. Och vi ska prata om det lite mer om det. Så framförbetning menar att du kan ha högavkastande djur att äta först de här beten och sen direkt efteråt kommer till exempel dikor som är under sin tid. Det här är inte vanligt, men bara att berätta om idén att om någon har sådana höstkalvande och till exempel bara en liten grupp så att är det möjligt att göra så. Men sen gemensamt bete har man ju studerat ganska mycket också i Finland men utomlands. Så att om han har får och dikor på samma gård så det passar bra att nu pratade jag på, det här är gemensamt bete. Först gemensamt bete om man har stora betesmarker, till exempel strandängar eller myrbottnar och kanske någon avtal att man måste ju sköta den. Kanske räcker det inte med en besättning, så kan man ha ju många besättningar på samma område och övervakningsarbetet kan man göra effektivare, att kanske en person per gång eller per vecka per sommaren gör det och man kan ju göra stängsel tillsammans och spara lite pengkostnader med kostnaderna och få lite hjälp också.
där måste du tänka på hälsostatus, det måste vara ju samma med alla djur som är där på samma områden. Också med ekologiskt kan det vara svårt. Och sen om du vill veta att vem har betäckt vilka kor, vilka djur, vilka kor, så det är också svårt. Vanligast de har ju många djur i samma grupp och kanske de är olika ras och man bara gissar vem är pappa då. Men sen är det här samvete så att olika djurslag, får och dikor till exempel, kan beta på samma fålla så att de följer varandra eller är där på samma gång. Och det här är effektivare därför att får äter lite gräset närmare de här nötboskapens spillningshögar och de kanske äter också några ogräs och de har olika parasiter så att det här gräset blir använt effektivare. Och sen att vad är kraven när man tänker på att vad måste du ha för djuren, och det beror först om man tänker på dikor, det beror på att är de vårkalvande eller höstkalvande, och de borde vara i olika grupper. Och om de är vårkalvande måste du vet att kvalitetskurvan av gräs är samma som mjölkavkastningskurva, och under försommaren gräsen är bästa kvalitet, men under sensommaren kvaliteten går sämre och sämre, men också avvänjning av kalvar är på samma veckorna, så att du kan ju avvänja de kalvarna, men kanske kan du låta ännu dikorna beta efter avvänjning, men då måste du bara också veta att hur långt kan du göra det utan att det här gräset störs. Nästa års skörd störs. Och om du har höstkalvande dikor, om du har naturbetesmarken eller andra markerna som har låg skördeavkastning, så de passar bra för höstkalvande. Och till exempel därför att om du har naturbetesmarken kan du inte köra tillskottsfoder dit för kalvar eller för kor, och om du har inga kalvar där så de är ganska lätta att sköta. Bara man måste veta att de måste ju ha tillräckligt med foder. Det har ju hänt så att några simmentalkor har dött på sådan strandängarna. De har ju sett ut att de är fullt av foder, magen är fullt av foder, men de har inte fått tillräckligt med energi eller protein eller mineraler heller, så de har dött plötsligt. Så att det är ju viktigt att de som är i sen dräktighet att de får tillräckligt med mat och näringar. Också måste man tänka på lastning när man hämtar dem hemma, om de är någonstans långt bort, att högdräktiga kor måste man lasta så att de är ju större och tyngre, och det är lite riskabelt att ingenting händer till dräktighet under lastning och transport. Och vi vet ju att betesgång är en bra sak för fruktsamhet. Det finns ju mycket ljus,
mineraler, vitaminer och protein och allt som möjligt som man hjälper till det här fruktsamhet, men också snabb ändring i förhållandena och utfodring kan orsaka att nästan alla korna är i brunst på samma gång eller på samma veckorna. Det här fungerar ju bättre med getter och får, men jag tycker att det fungerar lite med korna också det här. Och om man tänker på betesgrupperna, det är ju lättare att få dem tillräckligt stora grupper ute än inne i byggnader. Men sen om det är mycket varmt, hettan stör fruktsamheten, så att det kan ju hända att några veckorna tjurarna fungerar inte till exempel. Men också måste man titta på avelsdjuren på vårtiden, att benen, klövar och hela helheten av djuren är i skick så att han kan gå långa bitarna där på bete och betäcka alla kor. Så det finns ju olika exteriörpoänger för benen och man måste välja sådan djur som passar på gårdens markerna. Är de strandbetena eller hurdana är de? Så här är en liten gammalmodig text här och siffror. Men man måste ju ha någon idé att vad kan det vara, och idag ska ni kalkylera det att vad det menar på er gård. Så är det mera eller räcker det här. Men ungefär 1,5 hektar per diko och sin kalv måste du ha. Men sen det beror på att är det sensommar eller försommar och hurdan betesområde är det, hur gammal gräsvall är det, så allt påverkar. Först om du har en betesområde måste du tänka på stängselplan. Och titta på flygfoto så ser du att hurdan område är det. Hur ska du sätta de här stängselna, till exempel high-tensile-stängsel runt hela området. Finns det någon liten bit av skog eller något som man kan använda till skydd, också kanske till en sådan så kallad parkeringsfålla. Så att varje grupp skulle vara bra om den har en skyddplats eller en parkeringsplats också för sådana dagar att man har inte tillräckligt med gräs ännu på nästa fållan, så att man stör inte tillväxt av denna fållan som de har ju ätit redan. Och om man bygger en dyr high-tensile stängsel, det är alltid billigare om man får färre grindar och också ju större areal inom stängslet du ska få. Och sen de här viktigaste planering av betesgrupper. Så att om du ska betäcka dem på sommaren, besättning så är vårkalvande, så betesgrupp är samma sak som en betäckningsgrupp. Och förstås måste du kolla att djuren inte är samma släkt som korna eller kvigorna.
Så glöm inte det här. Och sen du måste veta ju eller gissa att hur många kor eller kvigor kan din och vilken djur betäcka. Så det beror på ålder, individual och rasen. Charolais till exempel eller limousinetjurar, de kan inte få så stor grupp även de är lite äldre. Kanske de är också gamla så att om de är 6-åriga eller 8-åriga, det är lite riskabelt att ha en stor grupp. Om de är 1-åriga, det är också riskabelt att ha en stor grupp. Så 2, 3, 4, kanske 5 ålder. I 5 ålder så de är kanske bra djuren om de har inte fått några problem före. Men om man har en angus eller herefordjur och kanske också simmentaldjur är ganska bra, de har ju ganska stora testiklarna och de är ganska bra att betäcka lite större grupp också. Men en tumregel är att om de är ungefär 1-åriga djurarna, det är bra om du har bara så många att betäcka som de har månader, ålder som månader. Till exempel om de är 15 månader gamla djurarna så har du bara 15 kor eller kvigor att betäcka. Också kanske måste du tänka att om du har en liten djur och du har mycket stora kor, att passa dem. Är det möjligt att djuren kan betäcka dem. Och det är inte alltid så lätt att veta att fungerar det eller inte. Och sen, du kan ju ha en djur som är mycket bra djur och du vill ha avkomlingar av den. Mera än från en annan. Och så du måste tänka på vilken betesområde vill du ha det här bra djur och sen måste du ha de här korna dit också. Så vilken område är också bra att producera vall. Därför att du vill ju att han ska betäcka snabbt alla dina bästa kor. Men om du vill att betessäsongen inte är så jobbigt, när man byter fållarna, det är alltid bra att basgruppen är samman varje år. Att du byter inte hela gruppen hela tiden, men att varje år du har en basgrupp av korna som känner områden och var hittar de skydd eller vatten och var är grinden och hur ska de flytta till en annan fålla. Så det hjälper mycket om de känner marken redan. Och sen har du alltid problemdjur som är mycket svåra, till exempel under lastning. Så de är bra att om de stannar hemma på sådana betesfållarna som du kan bara öppna dörren och låta dem gå ute utan lastning. Och sen förstås slakta dem någon dag också. Men några besättningar tänker redan att skilja ko- och djurkalvarna till olika grupper, därför att tjuvbeteckningar menar att kokalvarna kan vara i brunst redan när de är 4-5 månaders ålder. Också de här större tjurkalvarna kan betäcka kokalvarna, så det hjälper om du kan göra det. Och hellre också kvigorna i egen grupp om det bara är möjligt. Här är en 4,5 månader kokalv som är i brunst på beten, och det är hemskt. Och det är alltid problem med dem när de ska till slutuppfödning. Och så
sätta små beteckningsgrupper till små areal, stor grupp till stor areal, känna hur mycket betet avkastar, optimera och sätt unga kor till bästa markerna, men märka att gamla feta kor äter mycket mera gräsmassa per dag. Det är ganska stor mängd de äter. Även de behöver inte, men de äter därför att de är större och de vet hur man äter. Försäkra dig om att alla grupper har möjlighet till rotationsbete och att avelsdjuren har alltid en tom fålla mellan sig så att du vet vad det menar. Ha en färdig reservplan. Vad ska du göra om det blir för torrt eller för kallt eller för våt? Så att hur ska du ta foder eller vatten dit? Har du en parkeringsfålla för alla grupper? Hur ska du köra och ge tillskottsfoder eller vatten till djuren? Komma ihåg att på vilken fålla slutade djuren sina betessäsongen sista senhösttiden. Försöka lämna denna fållan bort från första rotation för att förebygga parasitinfektioner. Ju tätare beläggning på fållan föregående år och ju tidigare ungdjuren släpps ut, desto större är riskerna för svårartad parasitsmitta. Om fållan har blivit plöjd och sått, risken är automatiskt mycket mindre. Och skaffa tillräckligt många flyttbara grinder så att du kan lasta dem och ha alla djur församlat med de här flyttbara grindarna på fållan. Om du inte har en fast system där. Och efter samling kan du bygga ännu 3 utrymmen i fållan så att lastningen blir lättare. Och lasta på torrmark och på platsen där det är mycket lätt att få dem dit. Till exempel använda balhäcken före lastning några dagar. Tänka på hur breda är grindarna till fållan så att du kan köra dit och tillbaka. Och också måste du tänka på att det ska vara många kärrorna som ska köra så att marken blir inte sämre och sämre varje gång du hämtar mera djur. Men också parasiterna måste du tänka på. Du borde inte använda parasitkontroll, så det menar vi här läkemedelsbehandlingar regelbundet. Därför att det ska ju hända att du ska få resistens i besättningen då. Så du måste om du tänker att något är fel, de kalvarna växer inte så bra, de ser inte så bra ut. Du måste ta prov, men prov måste du ta från 5 till 10 kalvar efter 3 till 4 veckors efter betesläpp. Undersöka dem i Eviras laboratorium och sen vet du att finns det för mycket parasiterna i proverna. Sen om de hostar då kan du ha du måste ta lungmaskprov, men de tas på sensommar. Veterinären berättar mera. Och sen några besättningar i Finland har stora problem med levermask. Kanske inte ingen här i svenska Österbotten, därför att problemen är där var vi har sjöarna och strandängarna. Men om ni köper djuren från Sverige kan ni få det här problemet från de svenska djur, därför att i Sverige det är ett stort problem. Och större problem med det här stor levermask. Det finns ju en liten levermask också. Och sen när du gör de här listorna på vårtiden, glöm inte att använda Min gård-program. Och det finns ju, du måste ju ha de här rapportmodul så att du kan göra rapporterna. Och till exempel en rapport som har kor och sista kalv på samma rad. Och sen göra de här grupperingar och allt så det är mycket lätt att handla de här djuren på papper. Tack.